välkomna tillbaka till Carl Deman och Daglig Höger. Så här är det, vi är på sommarstället idag, eller några dagar. Och när jag är här och får chansen att komma ut på golfbanan, då brukar jag åka till Tjörns GK. Det har blivit några ronder här, men inte jättemånga. Fin bana, trevligt ställe. Stort tack för att vi får vara här idag. Det är en par 69. Så syftet med dagens video, den har ni redan sett. Hon står bakom kameran, men hon vill börja lite. Ah, okej, okay. Hon är lite nervös, men det är Sannas fadderrunda. Och jag tänker passa på att spela också, så vi kommer köra en liten sällskapsrunda ihop med fadderrundan. Och det är klart att hon är glad, det är ju lite kärlek till Sanna i kommentarsfältet. Jag börjar slut nu i alla fall, för det är tid, tiny, lite stress. Det blir en simpel kamera idag och lite simplare ljud och grejer. Vi bara passar på att filma den, så att det får ni ta hänsyn till. Men gott att se er, nu kör vi. Drive. Let's go! Par 4, 340 meter ungefär första hålet. Det är dags. Första slaget, första hålet för Beijbing. Det blir lite så här vloggformat i den här videon. Ja, pegga ner den lite, hade jag gjort. Ser det i vatten hela vänstersidan, men ingen fara, utan det är järnsjua, va? Ja. Fokus. Tänk på fötterna. Ja, du vet. Du löser det. Skojar du? Det var okej. Stanna. Ja, vilket slag. Natural. Här ligger du premium ju. Det är bara att fortsätta. Kör du järnsjuan igen? Lite vind idag, men du ser, ja precis, något sånt. Jag är bort mot bunken i riktning där. Lugnt och fint. Ja, den gör sina meter. Det är lugnt, den är mitt i. Är du taggad på golfen eller är det bara jag? Det var bara du. Ja, som vanligt. Nej, men det här blir väldigt spontant. Men underbart ändå. En kvällsrunda. Vad är klockan? Den är 6:30 slog vi ut. Där är ju bort. Ja, där är din. Ja, och jag är här någonstans. Där ser ut som det ligger något. Det är en tuff par 4 den här första. Det är 174 meter på flaggan, så det var en kort drive på ett långt. Jag tar en järnsexa. Det gör inget om jag blir lite kort nu. Ja, du ser flaggan där borta, Sanna, va? Ja. Yes, vi testar. Okej slag, men kan ligga i bunken, vi får se. Yes, Sannas tredje slag. Du har 150 meter kvar ungefär. Och slår du en sjua, va? Synd, sånt som händer. Inte svära så. Då blir jag bannad. På åt igen bara, slag nummer 4. Så ja, vilket slag. Kör. Riktigt bra. Ja, men ta inte med dig den, ta med dig det här slaget, det var asbra. Då har du slått 4 nu. Fyra. Mitt i, ja, stabil. Där har du flaggan. Vilken klubba tar du nu då? Pitchen. Okej. Okay. Ja, det är ungefär 50 meter, men det är nog... Försöka landa på green bara, så är det kanon. Så ja. Sitt. Ja, bakan, lite lång. Men den är inte kort i alla fall. Där ligger jag och där ligger Sanna. Jag är här på 2 och Sanna är här på 5. Men vi är här i alla fall. Vi är här, ja. Det kommer bli lite speciellt idag, för Sanna kommer ju såklart behöva fokusera på sin fadderrunda och jag kommer behöva fokusera på att hjälpa henne. Så att det kommer bli en väldigt speciell video, men hoppas ni gillar den. Tumme upp, subscriba och tack för all kärlek. Ja, gött att den här gick över bunkern i alla fall. Det blir bra. Slag nummer 3, typ 20 meter kanske. Jag tar 50 grader, försöker knacka in den. Jag vet inte hur snabba grejer det är nu, men de ser jättefina ut. Vi får se. Kör. Ja, helt okej. Lite kort, men det rullar fint. Ja. Lite kort, men det är okej. Yes, 7. Lutar ju lite från höger till vänster där. Bra putt. Sitt. Fan vad det lutar.
Så ja. Yes, och den här för par 2,5 meter kanske. Jag tar ut flaggan. Lite höger till vänster, får nog hålla den minst en kopp höger om. Ah, oj, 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 vad lång den blir. Nej, nej, nej. Slarvigt. Ja, då är det jag och Jensarna. Jag är längst ifrån, det där var inte bra. För bogey då. Viktigt. Ja, bogey. Det är skönt, jag har slag här. Två pinnar. Yes, hål nummer två. Då har vi en par trea. På trea. På 139 meter, enligt kikan. SMH. Ja, ska det ösregna här nu? Jag kommer slå en järnåtta. Lite motvind också. Men ja, flaggan är ganska kort då. Den kan nog vara riktigt bra. Åh! Hemma studs. Där ja. Den studsar ner höger. Den är ute, den är med. Den har vi. Har vi det? Ja, den har vi. Yes, den lever. Det är bara fokus. Mer höger. Alltså, älskling, vart är flaggan? Yes, perfekt. Nej, det behöver du inte göra. Men lite mer vänster än det liksom, som inte... Så ja! Så ja! Goat! Den är grym! Är det min boll? Ja, exakt. Det är din boll, ja. Där uppe är min... Men alltså att åka med dig är som att riskera livet. Ja, det är inte jag. Herregud, som har lagt vägarna. Ärligt talat. Kör som jävla galning. Vet du vad jag hade gjort här med, var du? Nej. Jag hade puttat. Puttat? Ja. Hela vägen? Yes, hela vägen till Mordor. Sikta upp mot mig typ. Och så inte för löst nu ändå, för flaggan är ju en bit upp här. Där ligger jag. Åh! Stanna! Nej, jag gillar det. Ja, den är för hård, det har du rätt i, men det är ändå rätt. Kom igen. Ja, lite löst. Kom igen, en gång till. Så ser du att det är uppförsbacke liksom, och du får till. Nu är det inte så mycket tjockt gräs, så ungefär samma igen, lite hårdare. Ja, så ja. Oj, du träffar flaggan. Ja, vet du vad, den får du. Den ska i dig i fadderunda på tiden. Den här för birdie då. 5 meter typ, 4 kanske. Lite vänster till höger. Det är ganska mycket brant efter hål, så den kommer sticka, så jag får inte slå den på hårt nu alltså. Stanna. Åh herregud, det här är inte lätt alltså. Stanna! Kanske du som borde gå en fadderunda då. Ja, då är det fan rätt. Ja, uppe nu då. Lika långt tillbaka igen, typ lite kortare kanske. Åh, dåligt. Nej, fuck. Boogie. Från birdie till boogie. Klassisk treputt. Härlig. Superhärlig boogie på förra. Skit i det nu. Hål nummer 3. Par 5 på 459 meter står det. Vatten längs med hela hålet. Typ på vänstersidan. I en liten hela kartan som är här. Men ja, jag kommer slå en drive. Oj, den är asbra. Så ja. Riktigt bra. Perfekt. Yes, det är bara att fortsätta framåt. Du kan sikta mot det vita huset där borta. Det stora, alltså ranchen. Är det en järnsjua? Ja, den är med. Den åker framåt. Den kommer nog ner där igen. Nej, gjorde den inte. Men den är där. Yes! Det blev en riktigt bra drive. Här har vi slag nummer 2. 210 meter till flaggan. Och så lite medvind. Jag testar en järnfyra faktiskt. Jag har en bunker innan, men det är en del medvind. Det går rätt rakt på, tror jag. Eller lite vänster. Sitta rakt på med järnfyra. Kör. Stanna innan då.
stannar nog precis innan bunkern. Är jag nöjd med? Ja, här på 2. Det är fan inte ofta. Gött läge som ni ser. Men inte alls här. Jag är lite för aggressivt. Jag har flaggan precis efter bunkern. Men jag får ta en 60-gradare här och försöka blockshot. Det är lite långt för jag har ändå lite liten lutning bakom grin. Toppar den bara. Lite toppad, stannar där. Ja, den är över bunken i alla fall. Yes, då har vi den här för birdie. Kör då. Oh, den får jag vara nöjd med. Den ska bara i. Skönt. Par. Hål nummer 4. En par 4 på 376 meter. En lurigt hål. Det är motvind hela vägen. Och en hel del vatten på vänster sidan. Så hålla upp höger. Kommer slå en drive. Det här är index 2. Så banans näst svåraste. Kommer slå en drive. Det är ingen värme här i på sjön. Kan gularna säga. Ser du mina ben eller? Har du gös? Riktigt mycket gös. Sanna slog precis sitt bästa slag för idag. Järnsexan, rätt ut. Bra, det är inte det enda bra slaget. Ja, men grejen är den att vi kom fram till att vi fokuserar på, när Sanna spelar fokuserar vi på att hon ska klara sin fadderrunda. Och så kommer vi fortsätta filma min runda. Men du kommer vara med lite ibland också. Eventuellt, då får det gå. Långt kvar. 183 till flaggan, säger den. Det är ju motvind här. Jag tar en järnsex ändå, för jag tänker att det är ner för hela vägen. Det är ganska hårda griner och fairways ändå, så att bland där innan så kommer det nog att ringa. Bra. Riktigt skitbra. Stanna. Ja, den stannar innan bunken. Riktigt dåligt. Satfläsk. Åh! Bra, studsa vänster. Så ja. Wäcker så. Bäbben, wäcker så. 60 meter. Otroligt läge igen här med bunken innan. Vet ni vad? Det är motvind. 60 meter. Behöver komma över bunken. Det blir en 60 grader. Var är Niklas? Han går på semester eller? Typ en 3/4 60 grader tror jag. Rätt längd då. Goat. Så ja. Beautiful. Yes, den här för par. 2 meter. Lite vänster till höger fram. Nedförsbacke hela vägen. Åh, alltså. Man måste ta det på sikt, annars blir man superlång här. Ja, den här får bogey. Nej, Kalle. Ja, dubbel. Lite stressat. Det är kö. 5 pers bakom oss nu som vi ska släppa igenom. Så att, hoppa in. Yes. Hål nummer 5. En par 3 på 155 meter. Kommer ihåg från tidigare att man gärna ska hålla vänster här, för det nästan allt rinner ner åt höger. Nu kommer det vara medvind på det här hålet, tror jag, i och med att det var motvind på förra. Vi slår tillbaka till motsatt riktning. Så jag kommer ta en järn 8. Svinonödig. Dubbel på förra. Nu släpper vi nu. En astopp. Järn 8. Som blir bra, skämtar du? Det blev jättebra. Oj, den rullar ju fortfarande. Nej, men vänta lite, vad händer? Jaha. Applåder. Fanklubben. Tack snälla. Astoppad. Jag tror de applåderade hos mig. Den här för birdie då, det får jag vara nöjd med. Så jag toppar den. Lite uppför hela vägen och det kommer gå åt höger.
Vi bara ger den chansen. Ah! Missa kort. Stanna. Ah, ja, par. Det får man ta. Ja, skönt par på förra. Nu är det dags för hål nummer 6. En till par 3. Rakt uppför. 103 meter till flaggan står det. Jag kommer slå 50 grader. Ja, då kör vi 50 grader. Bunker till vänster. Lite motvind, men jag tror den här ska räcka. Det är klart den gör när jag toppar den stenhårt ner. Härligt. Det är inte bra. Vi har publik där nere också. Hej, hej. Klarar inte pressen. Jag klarar inte pressen. Så jag kan fortfarande inte avgöra ifall jag tycker att golf är jätteroligt eller om jag hatar det. Jag kan liksom verkligen inte... Liksom, ena sekunden så är det jättekul, andra sekunden så vill jag bara åka hem. Det känns som att jag gör det bara för att jag måste. Vad säger du? Ska vi spela imorgon också? Jag pratar med kameran här nu. Då bokar jag direkt. Ur ett kvinnligt perspektiv. Det fanns en tid imorgon såg jag. Ja. Kör vi! Fick mitt golfset i 25%. Tänker ni, hade du önskat dig det? Nej, jag blev intvingad i den här skiten. Välkommen till kanalen. Där ligger Sanna. Och där borta, där ligger jag. Jävla rackar bajsanslag, ja. Ja, hela stjärna. Kör vi. Jag hade hållit en lite höger om. Ja, exakt. Alldeles hård. Ja, men ändå rätt. Den är uppe. Du ser, den inte så... Nej, nej. Den... Bra. Yes, ligger här. Dags för andra slaget. Inga slag på det här hålet heller. Med 50 graden. Försöka landa den typ en liten, liten bit in på green. Jag toppar den igen. Jag vet inte vad jag håller på med. Nu leder jag. Ja, det gör du. Tillbaka igen. Är du längre än vad jag hade hit? Hålla den vänster om. Försöka rädda en bogey. Kör. Kör. Kolla vad det rullar. Det är helt sjukt alltså. Det rinner ju helt hit mycket. Stanna. Sitter den fortsätter liksom. Så ja. Markerar vi den. För bogey. Alltså. Tuff bana det här. Från vänster till höger, uppför. Flaggplaceringarna här är inte lätta alltså. Det var en scramble-turnering här innan vi kom hit idag. Och de har kört riktigt tuffa placeringar, så det är därför det är en riktig utmaning alltså. Ni ser. Åh, herregud. Det var ju bara dåliga med också, men... Där får du din i alla fall. Tack. Yes, onödig dubbel på förra. Hade inga slag där heller, så det blir ju 0 poäng. Men, skitsamma. Dags för hål nummer 7. En par 4 dogleg höger. Det går inte att slå, eller går gör det ju, men det är onödigt. Det är bra att slå ett typ 190-200 meters slag här. Så jag tänker jag kommer ta en järnfyra. Hoppas på att få den ut okej. Okay. Längre än 200 vill man inte, för då är man för lång. Nej, inte fisa. Nej, jag lyssnar om bollen träffar någon. Aha. Välkommen till kanalen. Ja, jag slår med en. Jag vet inte, den gick lite mycket högre. Den kan vara med. Jag slår med en. Du som stod och tryck. Jag kommer inte ihåg hur det ser ut där bakom. Den är helt borta. Yes, vad så stämmer. Hörde du en trädträff? Ja, det hörde du också. Va? Nej, du är 2 hål bakåt tror jag. Uh-huh. Ja, men nu har du bara 3 minuter på dig för att tiden tickar. Ja, sträck för mig. Jag hittar inte min boll. Så jag skriver 5 över. Eller det räcker att vi kör ju poängbogey nu. Så jag skriver en 7a då. Jag hade ett slag där. Det var en par 4. Nu kör vi. Ja, sträck på förra. Skit i det. Dags för hål nummer 8. En par 4 på 300 meter. Spikrakt och uppför som satan. Men jag tänker jag håller lite tillbaka. Jag slår en drive. Försöker hålla den här rakt. Kör vi.
Bra. Det är riktigt bra. Yes. Dagens drive. Nej, den ligger fan mitt i här. Hålet var 300 meter. Och jag har 69 meter kvar. Jag tänker att jag tar en pitch faktiskt. Men vi ser. 69 meter. Ja då. Stanna. Ja, ett riktigt bra skitslag. Upp i flagglinje, men den var lite toppad som sagt, men den blir bra. Yes. Har vi den här för en birdie. Jäkla tur, så jag toppade in den stenhårt med pitchen. Men slog en bra drive i alla fall, det var kul. 6 meter typ, rakt upp hela vägen. Ja, den här för par. Alltså, det är så jäkla tuffa griner alltså. De är asfina, men... Det är puttningen som svåras här. Ja, de är snabba och det lutar jättemycket. Den här för par. Se där, ja. Bra räddning. Härligt par ändå. Yes, hål nummer 9. Ett riktigt dogleg högerhål. Ska slå ungefär 200 meters slag för att inte ligga mask upp till höger sen. Så jag kommer slå en spoon nu. Dagens första spoon. Kör vi. Fly. Kom ner. Kom ner. Ja, den är där. Den är kort. Och jättedålig. Men vi kör. Kom igen. Ja, vi är på hål nummer 9, älskling. Hur tycker du förrundan känns hittills? Jo, det är bra. Det är svårt med golf alltså. Ja. Det är riktigt svårt. Det är ingen lätt sport. Nej, nu filmar jag inte ditt så. Alltså jag ska försöka filma... Filma lite mer av dina slag. Nej, nu slog du det bästa för idag med järnsexa. Så är det alltid när du inte filmar så slår jag bra. Ja, men det är ju för att jag vill liksom att du ska fokusera och att vi... Jag säger att jag vill ju inte bli filmad. Nej, precis. Så att det är inte jag som vill vara tråkig utan jag vill att du ska klara fadderundan och du kommer lösa det här. Jag får prestationsångest när jag filmar för då känner jag att jag är iakttagen och då blir det riktigt dåligt istället för att bli stressad. Uh-huh. Men det där skulle ni säga att det var... Kanon. Sören Stam som sitter här. Kommentera om ni tycker att Sanna ska ta tag i golfen på riktigt och köra igång nu efter fadderrundan. Nej, men det ska jag ju, annars hade jag ju aldrig suttit här. Nej. Yes, här är den. Ligger kanon här. Så det här kommer vara omöjligt för mig att flytta. Det ligger asmånga kottar under bollen. De kan inte flytta, men man kan flytta grejer runt. Bara man inte rör bollen liksom. Så där ser det lite kortare ut, den här kommer bli svår, men jag får bara knacka ut mig. Jag tar en pitch. Rakt ut där, får vi testa. Står inte jättebra här, där är bättre. Stanna. Hoppsan. Den är lite lång, den är uppe på vägen. Men det är okej, där får jag en fin väg in. Jag får ju droppa den fritt där, så får jag en fin väg in till flaggan. Här ligger hon. Rory Sörenstam, mitt i fairway, med sin röda Callaway-boll. Eller orangea, är den kanske. Järnsexa va? Ja. Mitt emellan den lilla stenmuren och träden. Precis som du gjorde på utslaget, bara skicka iväg den. Genom träden? Nej, nej, nej. Mellan den lilla stenmuren där borta och träden. Nej, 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 nej. Syn, bara för att jag filma. Ja, faktiskt. Kom tillbaka. Yes, bollen låg på vägen så jag får droppa den bakåt här istället. Där är vi. 60 meter. Det är upp för hela vägen så jag kommer ta en järnida och knacka upp den lite här. Så jag försöker få den på green. Eller 60 meter klart så jag får den på green. Tack, tack. Goda ni. Det blev faktiskt riktigt bra. Mycket publik på den här banan. Jag längtar efter fiket, ja. Ha? Jag längtar efter fiket. Ja, det är det som är det fina med golf. Den här är för par. Ganska lång.
Karin håller i kameran. Vi båda är taggade på kiosken. Rulla då. Stanna. Vad var det? Par. Är det två slag? Jag sänkte precis en 10 meters putt. Var det två slag? Alltså en, två. Fyra, det är en par fyra. Men par, jag... det gick i. Jättebra. Det är Niklas, jag vill ju skrika. Jag sänkte den. Älskling, skrik. Yay! Yippie! Jag vill ju skrika. Skrik då. Putta nu, det kommer folk. Skrik då. Ge mig min putt då. Aj. Sanna? Ja? Sätt du den här så bjuder jag på fika. Vad skämtar du? Nej, jag lovar. Jag bjuder. På riktigt? Ja. Du måste ju sätta den. Ja. Uppför. 5 meter typ. Kom igen. Att man ska behöva locka med en kurv för att du ska ge manken till att trycka till bollen, va? Ja, det är nerför jag och så siktar mer åt den så det kommer in mot mig. En gång till. Det är rökkortet. Körkortet, för du körde i 190. Vad dåligt. Bra. Ni är färdiga. Jag vet inte om jag är stund när man lever för. Jag har inte ens kunnat fatta att vi ska ha golv. Men inte så jättemycket batteri kvar på kameran. Nej. Vi får se hur mycket vi hinner med. Men... jag tänker att jag hinner med. Det blev varsin kaffe och varsin snickersglass i alla fall. Mm. Nu åkte jag ner mot... vi köpte grejerna, satt oss i bilen. Åkte ner mot 10. Då frågade Sanna. Jaha, det blir ingen rast. Jag är elev. Samtidigt som jag är filmare. Du... och du påstår att vi ska ha det trevligt under gången också. När kan man hinna ha det trevligt? Vi kan ha det lite trevligt nu. Vad skulle du säga är det bästa och det sämsta med golf? Bästa kläderna. Det sämsta att spela. Det är det bästa golfrestaurangen. Restaurangen? Livsstilen. Livsstil, kläder och restaurang. Spelet är inte alls. Men man får ge ett bra slag. Ja. Då är det riktigt kul. Mm. Men så fort man får in dåliga slag så är det riktigt tråkigt. Ja, jag har sagt det innan i videon, men det är fortfarande, i och med att de har kört sån här crazy scramble här idag, så har de ställt flaggorna så jäkla svårt. Alltså det svåraste på den här banan, det är 100%. Putta. Och putta. Grinerna, ja. Mm. Vi har ändå kört lite för att man spelat lite golf. Ja, jag hörde, vi har tränat lite och så ju. Ja. Och det här är jättemycket. Vi har ju tränat lite på Tyresand. Ja, ja. Men det här är ju inte jämföra. Mm, nej verkligen. Hade inte den suttit nu där jag satte pris. Som var helt otrolig. Om Niklas hade varit här. Nej men då... jag filmade den. Ja, jag skojar, älskling. Men då hade den varit typ 2 meter förbi. Även om den inte var så hård. Det är liksom... De har gjort det tufft för oss idag. Men det är roligt. Vi fikar färdigt och så kör vi. Yes. Hål nummer 10 då. En par 3. 170 meter har flaggan. Rätt in i solen. Men det är, vin är ganska långt ner. Jag kommer slå en järnsexa. Jag vet inte om det är rätt val, men vem vill säga det? Första 9. Första 9 blev det. Jag gjorde 14 poäng. Lite att fixa. Yes, då kör vi. Se om man ser den här. Jag vet inte, antingen så är den i bunken eller så är den förbi, tror jag. Vi får se. Ja, jag glömde säga det, men Sanna. Va? Hur känns det? 19 poäng på första 9 hålen. Det känns bra, jag kastar in handsken för idag. Du känner dig färdig för idag? Jag nöjer mig med det. Så du kommer hjälpa till att filma sista 9 nu. Så det var bara jag som... vi har barnvakt hemma så vi måste tänka på tiden lite. Klockan är 20:59. Ja, den är 9 nu. Vi har inte så jättemycket batteri och du känner dig färdig. Så att du kommer hjälpa till att filma resten av hålen. Så hoppas vi att vi hinner innan det blir mörkt också. Mm. Och jag ska försöka rätta till det. Sanna gjorde 19 poäng första 9 och jag gjorde 14. Så ja, jag gjorde alltså
43 slag på första 9 hålen. Det är väldigt mycket. Så jag ska försöka rätta till det här. Se om jag kan gå tillbaka på handicap i alla fall. Det var skoj. Nu ligger jag i bunken. Men nu kör vi. Mr. Camera. Love you. Grattis. Drömläge i bunken här. Kanske skulle tagit en till klubba. Men det är lätt att bli lång då in i berget. Skulle bara slått ett bättre slag. Men dagens första bunkerslag. Kör 60 grader. Försöka skicka upp den. Det är en väldigt god sand här. Nej. Kalle. Kanon. Så nära att den uppe. Behetsa mig nu när du har ett avspelat själv. Så nära att den är över. Okej. Lite goda läge uppe i alla fall. Den är bättre. Bättre, ja. Men du fick med dig halva sandlådan. Så bra krattar ute hemma. Dåligt med det. Gubbjävel. Lite höger till vänster. Drömjobb. Hemmafru slash filmare. Det är din dröm. Beror på vad jag viskar på. Nej. Pullar den. Ja, den här takten kommer väldigt i Florida Sling. Nej, det gör vi inte. En dubbel slarv första hålet sista 9. Kom igen. Kan säga det jag sagt till Kalle flera somrar i rad. Du kan få ett år på dig att bli golfproffs. Och nu blir golfproffs så du kan få följa mig och vår familj. Och att vi kan bo i ett varmt land. Då kan du få spela mycket golf. Vill du under ett år, men om du inte klarar det. Då blir det en runda i veckan. Onödig dubbel på förra hålet. Nu är det dags för hål nummer 11. En par femma som inte är så lång. 436 meter står det. Men den är smal hela vägen fram typ. Så att det är tufft härifrån 10. Men ja, jag kommer slå en drive. Jag har slått den ganska bra nu ändå tycker jag. Kör vi. Fan vad skönt det är att jag bara kan fokusera på. Det är bara skinka på. På mitt spel nu. Och bara skinka på, ja. Vad hände där? Jag studsade på berget 2 gånger hörde jag. Ropa Ford. Jag missade bara den här grejen. Du, den studsade 2 gånger och sen så... When, oh! Jag tror att den studsade. Vi kollar. Jag hörde 2 studsar. Den har studsat här uppe på berget. Jag vet inte hur, men 2 gånger i alla fall hörde vi. Och så kommit in här. Superflyt, men den blir jävligt kort. Jag tror den har studsat rakt bakåt här på något sätt. Det har jättelång tid. Ja, den blev askort på grund av det. Men jag är så glad att den är med. Den kunde vara borta. Jag har... god hållning där. Kaggen rätt fram. Ja, men sluta nu. Jag har jättelångt kvar. Jag kommer slå en järnsjua. Bara försöka, i och med att det är så smalt. Perfekt mitt i. Ja, den är bra. Vi får nog ropa Ford. Så ja. Här la den sig fint. Kameran håller på att dö, va? Mm. Som sagt, det blir ju lite... Det är ju smicksmack här. Ja, men skämtar du vart det är flaggan där bakom? Åh, herregud, nu har jag fått en riktig utmaning här, tänker jag. 130... Det var ju därifrån, eller 136 därifrån. Då, jag vill gärna gå mot pinnen, så jag kommer... Det är en bunker precis innan. Och ett träd, jag måste gå över det, så... Tänker jag hellre lite lång. Slå den en... Skinka på. Sen blir det bakom en ting. Ja, det är dött. Där dog kameran, ja. Så att nu får vi gå över till Tracer-kameran och det är mobilen. Får jag inte filma så? 4K 60 FPS. Du. Hur då? Jag ska bara gå. Vet du vad jag leka nu? Jag tar en järnia. Jag tror det ska räcka. Jag går rakt över det stora trädet där. Var rätt längd då. Oj. Jag tror den är uppe. Den blev asbra. Kolla där. Där slingar. Du ser den? Jag ser den. Ja, men ser de den? Den blir perfekt. Jag tänkte ta en järnoppa först. Men jag bytte till en nya.
Och den blev, gick ju förbi, så det var bra. Bra att jag bytte. Jävlar! Jag ser! Den här är för birdie. Hur långt skulle du säga att det är till kompisarna? 4 meter. Längre måste det vara. Jag tänkte att Jonta ligger där rakt lång. Hur många gånger behöver han lägga sig? Han är ju 2. Typ 2 gånger. Ja, 2,5, 3. För birdie, kom igen då. Dagens första. Ah, sitt. Ni ser. Det är så sjukt vad det rullar. Skulle ha hållit upp den lite till. Ja. Går den här för par istället då. Alltså jag nuddar knappt med bollen när den rullar förbi så här långt. Alltså. Det är inte lär mig. 3 putt igen. Kalle, sluta. Ja, ni ser. Det är så tufft här idag. Yes. Superonödig bogey på förra. Men, det är som det. Kul att vara här. Dags för hål nummer 12. En par 4 på 295 meter. Det är så nice. Kolla här. De sätter ut sådana här skyltar. Man får se om hålen. Och så skriver de liksom lite tips på vissa. Titta var flaggan står så du väljer rätt taktik. Står flaggan lite gömd bakom skogen vill du inte missa ut till höger. Det är schysst. Det är bra. För de som inte har spelat det innan och för sådana som mig typ som bara spelat det några gånger. Man glömmer snabbt. Men jag kommer slå drive. Index 17 så det ska ju vara ett enkelt hål. Vi får se. Missa inte höger. Det är det enda jag gör. Skål! Wow. Åh, herregud. Det var ju några där. Ja. Ja, här stod några juniorer och spela. Jag såg inte dem bakom så jag la mig precis här. Det var ju kanon. Man håller på att döda dem på kuppen också. Men andra slaget här nu. Jag kommer ta en 50 grader och gå rätt över träden. Green gömmer sig bakom. Man ser bunken där under men green är precis bakom. Så jag tror jag behöver en. Tänka typ ett 100-115 meters slag och sånt där. Greppa ner lite för den ligger lite över fötterna här alltså. Rätt längd då. Det är ett bra slag. Oj! Ännu? Den är uppe tror jag. Kanske lite det lät lång. Som det va? Ja, kanske lite lång. Tecken på att man kanske inte alltid behöver en kikare. Jag chansade faktiskt på den längden bara. Jag tog en klubba. Och den blev riktigt bra. Så den här för birdie nu då. Ska jag vara nöjd med efter det skitutslaget. Jag måste skärpa mig med puttarna nu. Skärpning! Stanna. Oh, jag är lite klok på det här alltså. Jag puttar så dåligt idag. Jag har ett par här nu och det behöver jag göra. Jag har inget slag här. Det är en viktig 2 poäng. Rätt i bara. En meter. Så ja. Skönt par. Skönt häls. Jag ska kolla. Mina händer börjar bli blå. För att jag fryser så mycket. Vad gör man inte för sin man? Ja, skönt par. Nu är vi så. Vi hoppar med de 2 killarna framför. I och med att det bara jag som spelar så går det lite snabbare nu. Så jag hoppar med 2 sköna killar härifrån. Hål nummer 13, par 4 på 348 meter. Ett rött farmigt hus där framme och ett vattenhinder. Men det är typ 260 meter dit så det är ingen fara. Jag skickar på en drive. Bra att lägga sig på högersidan här tydligen. Den blir helt perfekt bra. Bra. Sitt skäng. Här ligger den bra. Kunde typ inte lagt ut den bättre. 109 meter till flaggan. Det får jag vara nöjd med. Jag tror jag testar en 52-gradare. Jag testar en full 52. Ska jag nog nå in på green. Flyg. Förbi. Oh, den blir bra.
Det blir bra. Ni ser vart den ligger. Jag filmade. Jag filmade den där. Landar precis här typ. I höjd med bunken. Så egentligen var det lite för lite klubba. För hade jag gått mot bunken hade jag landat i den. Men jag landade bredvid här och rullade upp. Så den blev bra längd. Hade jag tagit klubba till hade jag nog varit lite för lång. Så ett till birdie-läge nu då. Jag har haft några den här rundan. Men uppför hela vägen. 8 meter typ. Inte tänka så mycket. Bara köra. Frugan fryser. Fan vad kallt det är. Kör. Blir jag kort istället. Lite lång hela dagen. Nu blir jag kort. Och det blir kort på en birdie. Regel nummer 3. Den här för par då. Inget slag på det här hålet heller. Så att den här måste sitta nu för 2 poäng. Där är vi. 2 raka par. Skönt. Hål nummer 14. Det är en par 4 på 336 meter. Det står så här. Håll mitt så går det bra. Okej. Okay. Jag har fått lite inside information från killarna jag träffat här på banan. Och de har sagt att om du gör det bra på 14. Då gör du det jäkligt bra, sa han. För den här flaggplaceringen ska tydligen vara sjuk. Men jag slår en drive. Vad är det som händer? Mysig eftermiddag, älskling. Oh, jävlar. Du skinkar på den där. Oj, jag tror den är asbra. Den är rak och lång, tror jag. Perfekt. Det där var lätt dagens drive. Kolla vart den ligger. Ja, vad bra. Vi kollar med båda händerna. Folk blir åksjuka. Kolla, mitt i. Nej, men det här var lätt. Enligt den där brickan så har jag 50 meter kvar. Så det här var en riktigt sjuk drive. Jag ser hur långt det är till flaggan. 75 meter till flaggan. 75 meter. Vet du vad jag kommer göra? Jag kommer vara lite smart nu. Mm. Så kommer jag ta en järnia. Back to basic. Och så knäcka upp den. Inga konstigheter. Inga hinder framför. Det är bara rak uppförsbacke. Vadå? Kör. Kör. Det var kanon. Nej, den är för kort. Det är ju en skidbacke den här grinen. Den rullar tillbaka. Det var det de menar då. Kolla här nu. Den var uppe och så rullade den ner igen, tror jag. Nej, den stannar där. Aha. Du sa ju det. Ja, men du, kolla. Den ligger i kanon. Nej, men vet du vad de menar? Alltså, flaggan är typ en backe. Ja, den står mitt i backen. Oj. Det var det de menar. Kolla, den står precis i backen. Alltså blir jag lite kort på den här så kommer den rulla tillbaka ner hit igen. Om inte längre bara. Ja, om inte längre. Men löser jag en 2-putt här nu så ska jag vara riktigt glad. Men den här är för birdie. Till birdie-läge. Åh, herregud, det bara rullar. Den är okej ändå. Den är jättebra, men det är bara det att jag ska lösa den här nu. Oh, herregud, jag kan typ inte nudda den här alltså. Nej. Knackar du till den lite så kommer den ju åka till hela vägen tillbaka. Det hade varit kul att göra ett par här nu när de killarna sa, gör du det bra på 14, då är det bra. Kommer han ropa till sina nya kompisar att han gjorde par. Ha? Jag sa inget. Alltså, jag vet inte hur jag ska lägga det. Par! 3 raka par! Det var bra det. Han stänker den. Okej, okay. Nu tar vi dem. Yes. Jag har Kalle träffat lite mer nya kompisar på vägen. Lite fler kompisar, ja. Hål 15. En par 4 på 312 meter. Svåraste hålet på banan, tydligen. Ett vattenhinder. Vad är det dit? 160. Vi har stor drive. Nu kör vi. Alla killarna ligger mitt i. Jävlar, Kalle. Bra. Fan, du börjar spela bra nu. Du var på tiden. Nej, slicen är borta. Ja, 73 meter. Det var typ 62 eller något spelas 73. Jag kommer ta
60 grader här. Se om det är rätt eller inte. Men full typ. Nej, du kör! Ja. Gött om jag gör ett bra utslag och sen ställer sig och duffar med 60 grader. Jag tar 9 nu istället. Knacka upp den. Den är bra. 2 meter kvar. Ja, okej. Tack, tack. Den här för att rädda paret då. Nej! Åh nej, men bogey här då. Gött killar. Yes, hål nummer 16. Par 3, inte så lång. Men jag tycker det är finaste hålet på banan. Eller finaste vyn. Nu har det blivit ganska mörkt, jag vet inte hur bra man ser. Men det är jävligt fint. Jag sköt 115 till flaggan. Så jag kommer slå en 50 gradare. Det stod som tips att man ska tänka 5 meter in på green typ. Så ska det bli bra. Kom in då. Kom in! Är den kort eller? Jag ser den inte ens. Jag tappade den också. Jag har landat. Alltså antingen här eller här på omdraget. Jag har rullat ner hit. Det är för dåligt alltså. Måste ha grejer. Jag ska laga dem när jag kommer upp där. Jag tar en järn i här och försöker knacka upp den bara. Hoppas den stannar. Ja, det här var inte vad jag hade tänkt. Jag skulle vara på green i alla fall, men jag gick väldigt aggressivt mot flaggan på det utslaget. Över på andra sidan. För par. Kom igen nu då. Nära. Kör. Kort. Ja, för bogey. Nu är jag inte bra alltså. Nu är det stressspel. Dubbelbogey på ett hål där flaggan står på 115 meter. Det är inte bra. Jag får skylla på att det är tuffa placeringar. Yes, näst sista hålet. Hål nummer 17. En par 4 på 314 meter. Lite klurigt hål. Perfekt att typ lägga ut sig på ja, allt mellan 180 och 200 meter. En drive här är lurigt, tror jag. Jag plingar dem i klockan så då kan jag slå kanon. Så jag slår en järnfyra. Nej men. Han plingar. Kör vi. Schmick. Flyg. Schmick alltså. Ja, jag tror det blir bra. Låg fade. Jag tog alldeles för aggressiv och fel linje. Eller så har jag träffat något, jag vet inte. Men här ligger den. Oj. I hindret, där kommer jag inte slå. Så jag droppar ut den bakåt. Så, det slår så. Det var tredje slaget istället. Inte bra. Jag trodde faktiskt, jag trodde den var riktigt bra det utslaget. Men det var den inte. 149 till flaggan. Ska vi sitta med i vänster? Jag har 149 till flaggan, men jag tror verkligen att det räcker med en... Jag tror det räcker med en järnåtta. Flaggan ser ut att vara en bit bak. Landa in på green bara så kommer den rulla på lite. Bitterback. Jag tror den är en bitterback. Den är en bitterball. Slå den här bak. Jävlar! Vänta. Stanna där, stanna där, stanna där. Jag ska bara vinka till. Ser de? Det är lugnt, det är lugnt. Herregud. Händer grejer här nu. Det är bara small i ekarna nu. Riskerar man livet för dina golfvideos. Jag ska fan ha hjälm nästa gång. Jag ska slå så hör jag bara duns bakom och ligger du. Och jag bara, men ställ dig och tryck på rec. Du, ställ dig bakom här nu. Nu är det där. Ja, sen ska jag fan hem. Jag ska lägga den mer på högerfoten så att jag slår den lågt och på. Nej, det gör jag inte. Jag lägger den mitt i. Men jag ska försöka få till en god fade här nu. Tror jag.
om höger då. Höger, höger, höger. Kan vara i bunker eller så är det förbi, jag vet inte. Det är svårt att se nu alltså. Du, baby. Den blev rätt bra ändå den då. Kolla. Den har gått vänster om här. Mellan grin och bunker. Dock så fick jag ju droppa där bak så att den här är ju för far. Men så är det när man spelar som ett rövhöl. Lite uppförskip här. Jag tar en järnia nu. Inte för lång nu för det är en nedförsbacke efter flagg. Ja, men den får jag vara nöjd med. Vad säger du, Karin? Kanon, Karin. Den här då för att rädda en boggy. Ingen jättebra runda idag alltså. Ganska dålig, men... Dåligt filmat också. Dåligt filmat också. Nej, verkligen inte. Jo, nu går min hand så här. Det har varit mycket bättre filmat sista. Du bara, det är mycket bättre än när Niklas filmar. Nej, det var grym. Du har klarat din fadderrunda. Jag menar, du säger det. Att det är mycket bättre än när Niklas filmar. Nej, men det... Du har filmat skitbra. Jag har spelat dåligt, men jag spelar bättre sista nio än vad jag gjorde första i alla fall. Kom igen nu, Karin. Ja, jag, mycket. Jag ska bara sätta den här istället. Oj! Kör med medaljongen. Ja, en boogie med dropp. Det var ju bra. Yes, då kör vi. Nu är det nästan kölsvart, höll jag på att säga. Vad är klockan? Oj, sent. 22.30. Hål nummer 18, sista hålet. Par 4 på 368 meter. Det är out hela vänstersidan, för där är ranchen. Och sen så är det stort vattenhinder längs med hela högersidan. Så att här vill man slå rakt dit man sitter. Så jag får slå drive. Du får hjälpa mig och se om du kan se det nu. Här vill man slå. Jag har inga glasögon, jag ser inte. Den är nog blöt tyvärr. Schmackeboom. Den är fattiga. Inget flask. Den kanske klarar sig. Vi får se. Ja, det har gått från golfkanal till Planet Earth. Här ser vi Daggen. Daggen, min nya kamera. Nej, wow. Det ligger asbra. Kolla. Vilken pärla. Schmack, sa den. Oj, vad bra du har med kameran nu. Ja. Bra, baby. Där ligger den. Den ligger jättefin. Stanna. Aggressiv linje. Här ligger gott. Aggressiv. Kolla alltså. Har ni sett? Yes, förhoppningsvis. Sista inspelet för idag. 140 meter har jag till flaggan. Men jag kommer ta en klubba kort mot vad jag gjort annars. Jag kommer ta en järnia i och med att det är hårda griner. Så att och det är väldigt mörkt. Vad sa du? Det är väldigt mörkt. Ja, det är så mörkt så jag kommer ta en kortare klubba. Nej, jag menar med att du kan ju inte spela för långt så man skjuter ner någon. Ja, precis, man vet inte vad som gömmer sig bakom dimman. Nej, men jag testar en järnia. Jag ser typ lite flagga nu alltså. Den fan gör det. Men vi hoppas. Jag ser ingenting. Inte heller. Ingen aning alltså. Jag hörde den landa, men... Det lät som den landat på vänstersidan någonstans. Ja. Okej, sjukaste. Den ligger typ vid flaggan. Den ligger precis vid flaggan. Herregud. Ja, jag vet inte, men den lät den var på vänstersidan. Det var rätt klubba ju. Mm. Putteri, puttera. Putteri, puttera, sa jag till dig. Hade det inte varit fint om jag fick avsluta med en birdie. Typ 4 meters putt kanske. Mm. För birdie, snälla, får jag avsluta med det då. Den här kaosrundan. Kan inte den här få gå ut? Bra där! Birdie! Åh, vad bra, avsluta med det. Det var nice. Ja. Då var det ju värt att vi körde hela vägen, älskling. Ja, för din skull, ja. Tack till alla som har kämpat och kollat genom hela videon. Och grattis till Sanna som har klarat sin fadderrunda. Ja, det blir en stort. Och sen birdie också. Kolla. Birdie! Ja, glöm inte att subscriba på kanalen, tumma upp videon och sorry för en jättekaos video, men det blev spontant och jag älskar att ha med er ut på banan. Och jag älskar henne. Nej, men jag älskar att ha med er ut på banan. Det kommer komma mer videos. Ska till Spanien och filma lite. Det blir också lite så här vloggkänsla på det kanske. För det är semester.
tider. Så att det blir lite huxflux filmat. Huxflux. Men tack till Köns GK som lät oss vara här idag. Superfint ställe. Jag sa att jag vill åka tillbaka imorgon. Ja, det är bra. Det är bra respons eller bra betyg. Säger man, jag kan inte ens prata. Nu är det kallt. Jag har gett min tröja till dig också. Mm. Du hörs och ses. Puss och kram. Ha det gett här.